Sen ser det ut i matchinledningen när Robin De Brem får fram den här fina passningen till Mikael Carbo och som är så kylig. Bort i stolpen, chippar han in ledningsmål. Då hade det bara gått 22 sekunder på matchklockan. Ja, vi ser det igen. Det är Rodin De Brems fina djupledspassning till Carbo som är på rätt sida och placerar in ledningsmålet. En frispark som Emil Stenstrand sköt som inte var långt borta utanför Zenevits stolpe. Kom det här läget som Vits hade koll på. Men Sollentuna som skulle ha en boll i mål också sen. Skott som Simon Andersson inte vågade hålla. Här har vi Abdelmain Cahills mål som dömdes bort för offside. Flagga uppe från assisterande domaren. Här såg det ut när Sollentunas man blir avvinkad för offside, ja ni. Darkus spelar vidare, behöver inte lägga ut bollen. Då är det Mikael Carbo in i straffområdet för 2-0 och det är en skott som smiter över sen. Simba. Sollentuna kommer till avslut men högt, högt över. Finns det krafter? Han spelar bollen. Det var skickligt gjort. Och då finns det läge för Niklasson att stänga matchen. Han skjuter över. Vilket läge han får. Hörnan in. Och då kommer Vits inte åt den. Finns det läge att lyfta in den men då blir det på nytt änt. Och då finns det ytor här. Då är det 3-1. Nu är det Carbo som spelar bollen och vi har en skott i ribban. Oj, oj, oj. Inte över än. Tar sig in i straffområdet. Och rensas ändå undan från Tan. Sollentuna. Och då har vi ingen straffspark. Men ett skott som räddas sen av man kan för att Dahlqvist ska orka de här sista själva sekunderna. Kommer ett skott som går rätt på Vits. För där är det slut. Hemmalaget håller undan. Vinner sin andra raka hemmamatch. Tar en seger med 1-0.